Power to the people. Viva la revolution. Yeah, can you hear the people sing a song of angry men? Or sing music of a people. Wait, kan jag fucka detta tror jag? Let's be robbed. Let's be lost. Lätt att han hundarna gör. Ja, han är inne i allt. Han bör mega enkelt. Han tycker det var. Wow! Wow! Wow. Are you shitting me? Kan jag inte. Det äter gott för mig. Jag hade det. Jag antar att shit men inte måste det. Ska vi ta det som känner mig? Inte för han tänker shortcut. Shortcut, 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 shortcut. Haha, för jag kickstartade det då. Eitt. Jag får inte fuck it. Ja, men vad ska jag jokes om him? Nu är bara full halvtrist. Ja, nu får jag en Buzzer Revolution. Viva la revolution. Wow. Wow. I don't really care. Let's shoot it. I don't care anymore. Fashion cash. Fashion cash. Okay, hello, facelift. Ah, no. I was like, nah, I don't want that. Not again. Röda på, tycker jag. Det här är ett spel. Fuck it, the spell. Vi måste också 5 nu. Ja, sträv. Du kan ju, visst du får jag skriva online så kan jag mest imponerande spel med. När vi hoppar Bowser. Ja? Hoppar Bowser. Ja, allt spel. It's interesting negotiation references. Åh, kan vi explodera? Yeah. Look at the con! Jag kan regna något som helst. Han förstår det, by the way. Han förstår det, right? Hoppas du bränner revna till Luigi. Spinner runt som dumbass. That's the thing. Spel det i hatten. Random. Shit, det är tvärsätt. Ja, det är inte för ringt jobb. Jag får ringt jag med årstajmar då. Det var en bäst slut för sig. Ja, faktiskt. Okej, Efis, Andrias och Esbern. Jag kan inte taktik för det. Oh, no! Oh. Esbern. Se. Andreas. Kom det dags att arbeta samman med återmöt. Så. Vi skulle ha en större det är faktiskt bara det stort för Slutt, jag hatar arbete jag ser. Släter, som säger. Hvis du nära får ett chillt arbete som du hatar, så ska man ut som ett slutt. Jätta Facebook-tänker massa sätt. Ta moment Kötta finken dit. Han tankar fick ett så här fiskarna som äter horna folk och det är djuren stress. Nej, jag känner där börjat när liksom snarare vi koprar ju allt vad det. Nej, American sniper vi koprar och så där. Så han går. Whatever he's paid it ain't enough for the trash. Snacka för. Nej, det är inte så. Jag är så stressad ut av Snash. Åh, jag tror! Vinn spelet, Esbern! I hear me! Bullshit-spelet! Förstår du måste sätta mig till dig? Gott. Han var klar, det visste. Oh no! Ja, jag är fan till burn nu. Esbern ska få det. Johnson. Cast away. Running off the ball. Det. And after teamwork spell.
Hvor parsten? Pere, en skal alltid en pere, og henne skal boksa spørsmålene vekk. Nei. Ja, det Yes. Okej, vi ska Vi skal boksa spørsmål, og hvis vi vil rakt av spørsmålene, så blir vi på seg. Då ska vi slå oss. Så skal vi gjerne slå den først. Ready? Go! Okay. Så det är stad water. Visst, de går kvar med vekk. Wow! Katsk. What's där? Possessed! Esbern possessed! Okej. Ja, vi Nej, ser. nej. Du var bara inte nöjd att du kan stänga mig. Oj, det är en fortsatt där med! Reach the spider. Oj. Okay, go. You got this. Go on, Peach. Nej, nej, I got you. Måste arbeta så för bara bjärga Andrias så fuckar upp. Nej, det är snäll. Jag tror visst vi tänker att Frater ska slå. Men det är också. Rädd upp. Pass på! Slå med. No! Hade känt det skulle vara ont till det. Akkurat. Men hvis han klarer det og vi er possessed, vinner vi så ne? Ja. Ja, hvis vi inte precis så tävlar vi. Fucka upp. Vi fuckar upp. Hej. Är det väl säkert? Jag ser det. Hör du det? Ser bara blub blub. Det gör så väl. Alltså, Hör du det? Nej, ser blub blub. Ja, det är som Han helt alltid vid. ja, det är som Eitt autotune från fucking dubstep. Du är possessed. det för bra. Har jag inte sant. Jag får ju right. Jag hörde det. Men att det är smart av vanliga för det. Wow. Ja, det är ju bra. Tjänsten! Jag har gått event och ligger här framför honom. Du får ju tjuka istället. Varför pengar? Det är spisa. Så trycker på nu. Där du lätt Då är det lätt att spursa dig. Jag hade inte rätt. Fate. Oh shit, Andrias! It's happening. Han trillar fyrt det, okej. Jag just det. Trillar. Nice one, bro. You got away this time. Well. Miss my nice things. Vad får några mat att stjäla allt pengar från det? Ja. Jag snackade om... Hej, det var pengar. Tog in i pengar, så... Alltså, Levi för rata så... Nu har jag brukat en löjligt jämnt. Akkurat. Det visar bara 20 kronor. Teamwork! Gott Levi. Jag kan inte först till Esbern än. Basketball. För första. Jag Levi. Först att göra dem att det var Oh ja. super slam. Monkey tricks där. Det kan vara... Okej, så... Kan slå mig. Jag visste skulle vara värst. Vi hoppar av. Oh Okej, ja. tog bäst natt det. Abtricks. Ja, det är så imorgon. Nej. Yes! What? Nice. Fusse satt om. Jag har gruffat i luften här. Jag gruffat i luften där. Så heter whoop. Akkurat. Ja, det hade jag gott Levi. Tonkan. Ja. Nice. Alright, först. Albert and Sarah, We have advantage man. These are ancient tricks from the Jurassic era. Ja. Gör. Jurassic. Levi inte vill det. Kostym bärset det så Ligga väl alltså. alright. Och du vinner där shit. If I has a shot. Rock är slags det. Vax. Så. Aj, shit. Obviously, du Try hard, tiller, try hard. Uppe där. Try hard. Andrias var min det. Nu är det så stor möte. Ja. Vet att vi hur snäckt det kostar att producera en kött då? Det klipper det går först av alla gas nu. Kostar 1 krona. Tvär kanske. Ah. What a ripper.
Det är inte alls så glad för att du känner på det då. Yeah! Så det är då på bas hvis man Very special offer just for you. 20 coins. No? Okay. Så man dubbstabbar hvis man får ut pausen. Det är nice med chansen. Jag ska inte dra. Du renna, Levi. Tycker att inte jag. Try hard. Jag går på chance time. Ja, Jag känner chicken på which chance time. Det är chance time. Kan inte hvis man tappar. Okej, vi får sitta. släpp man räkna så. Och så ställer man det. Nej, men Det är 6 kronor. Åh, du missade mig. så känns det man säger 4 i alla fall. Får jag Det är så bra. Ja, det är så Platform Pearl, katte. Så det är plastik och sånt. Ah, jag ser You ever feel Like a plastic bag. Inte vad jag men. Levi känns som en plastic bag. Start again. Man hoppar bara, Okej. ja. Hur hoppar jag hade till mig? Jag vet inte, jag hade det där Esbern var Det är där. att vi hoppar jag hade till mig. Det är 20 hoppar. år vinner Esbern. It is a box to girls. This is not fair. Att det är hardcore Esbern, att parkour, hardcore. Fuck off. Levi, Levi hoppar. Han smäktar bara i benen där. Levi. Du hoppar ju av mig, så är väl liksom nervös. Jag får gå där inte. Så hoppar jag av. Nej, det är Levi. Nej, det var Ta den gröna som hoppar jag av mig.